Hej! I den här filmen ska jag gå igenom något som jag kallar till livsmedelsmatematik. Det vill säga uppgifter du kan stöta på när du är i butiken. Den första uppgiften. Vad kostar 1,5 kilo bananer då kilopriset är 2,2 euro per kilogram? Den här uppgiften är modeller för egentligen alla uppgifter där du köper en viss mängd av någonting och du vet hur mycket det kostar per den mängden. Det vill säga du vet enhetspriset. För att ta reda på alltså vad det blir att kosta så räknar du ut hur mycket har du av din vara och multiplicerar med vad kostar det per enhet. Det vill säga mängd gånger enhetspris. Och då får du veta priset. Så det är alltså 1,5 kilogram gånger 2,20 som det kostar per kilogram. Och då när jag räknar ut det så får jag att det blir kostat 3,30. Alltid när du kommer till ett svar så kontrollera att är det rimligt ditt svar. Jag vet att 1 kilogram kostar 2,20 och nu ska jag ha 1,5 kilogram. Så jag ska ta det här alltså 1,5 gånger så det ska vara lite mer men inte dubbelt mer. Så kolla till rimligheten i svaret. Följande uppgift. Det är en modell för när du ska räkna ut enhetspriset. Det säger vad är literpriset på en 0,75 liters läsk då den kostar 2,80 den här läsken. Det säger literpriset då betyder det alltså att vi ska räkna ut att vad kostar den per liter. Och vad du vill ha som svar så hjälper det till att komma underför med hur ska jag räkna. Jo, du tar priset dividerat med mängden. Då får du veta enhetspriset. I det här fallet hur mycket det kostar per liter. Alltså priset 2,80 dividerat med hur mycket du har, 0,75. Oberoende om det är stycke eller krångliga decimaltal så uträkningen gör du alltid på samma sätt. Och 2,80 dividerat med 0,75 det blir 3,733. Den här gången visar jag inte hur du ställer upp eftersom det inte är viktigare den här gången utan hur du, vad du räknar så att säga. Inte att du klarar av att räkna med decimalerna. Och nu gäller det att avrunda. 3,7333 euro per liter. Så ungefär 3,7 euro per liter. Det sista exemplet är då när du har en viss mängd pengar av någonting. Och du vet vad det kostar. Det vill säga enhetspriset. Hur mycket godis kan jag köpa för 5 euro. Då godiset kostar 9 euro per kilogram. Eller om du vet att någonting du har köpt kostar en viss mängd och du vet vad enhetspriset är. Hur kan du räkna ut då hur mycket? Och nu gäller det att ta reda på att hur många sådana här 9 euro per kilogram ryms det in här i 5 euro. Alltså att dividera. Det vill säga du tar priset. Dividerar det med enhetspriset. Då får du reda på mängden. Det vill säga hur mycket kan du köpa för den här 5 euro. Det vill säga 5 euro dividerat med 9 euro per kilogram. Du kan också använda det där divisionstecknet istället för det. Ingen skillnad. Och när du ställer upp det här och räknar så får du 0,555 och det där fortsätter i all oändlighet. 0,555555 kilogram. Och det här lönar sig att avrunda. Jag tror att det är lättare när det gäller godis att vi ger dig gram. Så du kan köpa ungefär 550 gram godis. Av det här så kan man komma till något som jag kallar en sån här enhetstriangel. Alltså hur du ska räkna ut egentligen allting som du har här. Det vill säga priset. Mängd. Gånger enhetspris. Den här triangeln fungerar alltid. Det gäller bara att komma underfund med vad det egentligen är det som frågas efter. Och vad är det som du har här i triangeln? I första uppgiften så frågades efter vad det kostar. Det vill säga frågades efter priset. Sätter du fingret på det som frågas efter. Och det som blir kvar så säger hur du ska räkna. Jo, du tar mängden. I det här fallet kilogram. Mängden kan vara liter, det kan vara stycke, det kan vara meter, det kan vara kvadratmeter. Och sen multiplicerar du din mängd med enhetspris. Alltså hur mycket det kostar per. Och sen vad den här saken mängden har för enhet. I den andra uppgiften är det fråga om enhetspriset.
det vill säga fingret på ordet enhetspris, då tar du vad kostar det, alltså priset dividerat med hur mycket du har du av det. Då får du reda på vad enhetspriset. Och sista exemplet, då ska du ha reda på hur mycket. Då sätter du fingret på det och tar du priset dividerat med enhetspriset. Lycka till med livsmedelsmatten!